What's up, troops? Gen Dit Commando here, and today we're going to be reacting to the 16th episode of the Jägarsoldat series. Yeah, troops, so welcome back to the channel. I'm really looking forward to this episode 16, and we've absolutely smashed the way through the series so far. Also, guys, if you've noticed, I've managed to get my intro on the channel as well. Something that made it was a miss yesterday because I didn't know how to do it on OBS, guys. I'm brand new to this kind of stuff. So, yeah, it's back. It's back with a vengeance. I hope you enjoyed it. And, yeah, hopefully our microphones are going to work properly today because we had another mishap, guys. But it's all fun and games and we're learning along the way, guys. And, yeah, hopefully you guys are enjoying the process as much as I am. But episode 16, troops, before we get into that, you guys know what to do. Please smash that like button. Please subscribe to the channel and hit the notification button if you want to get notified when we go live each and every day, guys. We're going to be dropping videos, so please make sure you do that for me. If you want to chat to me or anyone else in the community, then drop a like in the Discord. The link is in the description, and it's widely available for you guys to use and chat amongst people like-minded and ex-serving military personnel, people who want to go into the military, loads of different types of people on that Discord group, guys. All right, it's a real, real good, fun, and engaging environment to be. So I look forward to speaking to you guys there. But I think we should just get straight into this one, shall we? Yeah, I think we should just get straight into it. Cool, let's go. Let's go, let's go, let's go. Hitta på något roligt då. En hel omvändning mot vad man har gjort tidigare i livet. Jag hoppas också att jag kan verkligen lära mig någonting på det här. Man kommer ju få reda på hur mycket man klarar. Det är det psykiska som avgör slutet. Men det blir nog kul. Alla säger ju att du blir en bättre än andra person när du har genomfört det. Vi ska gå Jägarprovet. Bra. Tänk om du är på allvar, liksom, det är gärna tränat för så jävla länge och nu är det fan dags. Jag stod där och hoppas att jag skulle lära mig någonting. Och så nu sitter jag här med 75 kilos väska på ryggen. 13 minuter kommer jag omarchera härifrån och kommer ni skriva personlig historia. Det lovar jag. Episode 16. I think this might be a continuation of the last episode where they were doing close quarter combat and close quarter battle type situations, where unfortunately one of our young recruits got injured and he had to quit training. So hopefully there's some better news in this one, guys. Really do. But I can't wait to watch this, man. I'm super excited. Slutövning och jägarprov. Det är förbandsprov där enskild, grupp och pluton prövas i att lösa jägartjänsten. Det är det sista provet, sista övningen som rekryterna genom. So it's the final test, the hunter test. I've heard so much about this. I didn't know nothing about it before I started watching this series, but since chatting to a lot of people in the Discord group and then doing a bit of research, I've heard a lot of things about this hunter test, so I'm really excited to see what it compromises of. It's probably similar to Royal Marines Commandos training, in which I was a part of. If you're new to the channel, I was a former Royal Marine. And that exercise, final exercise is what it was called. It was no special names or anything. It was pretty hard, guys, okay? It was probably one of the hardest things I've ever done in my life, to be fair, in recruit training. So really interested for this. If you've done this exercise, drop us a like in the live feed. I want to know what your experience was, guys. För under sin grundutbildning. Och klarar de det, då tilldelas de utbildningslinjetecknet för jägare. Och rekryterna kan kalla sig för jägarsoldater. Det som karaktäriserar jägarsoldater. So there's that fascinating little bit of photography slash videography there, guys. On the beginning bit, we see the Jäger badge getting put on. It might look so
unfun for most people if you haven't served in the military, but I can tell you now, I guarantee everyone who's received that Jäger patch will be absolutely buzzing that they received it. So it means a lot to few select people who can actually pass the tests. Soldaten, det är att man löser uppgifter då ofta bakom finneslinjer I små enheter under svåra förhållanden. Bakom finneslinjer kan man bedriva strid då I syfte att störa fiendens verksamhet. Med det I åtanke, det är fysiskt svårt och jobbigt att arbeta under svåra förhållanden eller I svår terräng. Då dessutom att man bär med sig sin egen utrustning. Det handlar om att överleva elementen och kunna bibehålla sitt fysiska stridsvärde I den terrängen du är och I den väderleken du är under lång tid. Att överleva på knappa resurser, ammunition, mat. Att kunna ta hand om dig själv och dina kamrater. Du är utom räckhåll för hjälp ifrån andra. Det gäller sjukvård eller tillförsel av mat, tillförsel av ammunition. Det du har till förfogande det är dig själv och din grupp. Vi ska gå ut I en större övning. So it's a huge exercise this and guys, and it's going to test everything that the young students have to offer, okay, and they've put into practice over the many, many months going through this process, and it all rests on this occasion, okay, so it's a big deal, it is a big deal. Omfamna flera förband. För oss betyder det att vår bataljon får öva. Bataljonen är mer eller mindre det största vi ingår inom regementet. Det ska bli kul att vara med I en sån stor övning. Det ska bli jättekul. En bataljonsövning, det är ju när du samlar väldigt stor del av förbandet. 500 man kanske. Wow, that's huge. 500 people, that's a lot of moving parts, okay? A lot of moving parts. It's a very, very big exercise. And these don't normally take part. These things don't happen too often, guys, okay? Yeah, 500 people, that's a lot, man. Lilla soldater får du öva ta order då, direkt under bataljonen. Skillnaden från det och våra övningar är att det går lite långsammare. För när vi övar, då övar vi direkt under befälen. När bataljonen övar, då är våra befäl, då tar ju de order från högre befäl. Så våra befäl är också med och övar. Det vill säga att alla övar. So everyone from the top down is practicing on this. It's not just the recruits who are tested. It's literally everyone. I like that as well because it shows that once you've passed your train, you can't just, you know, wrap your bangers in, so to speak. You've got to still work hard and prove yourself. And, you know, that's what provides a fantastic fighting force and makes a fighting force worth being a part of, or one that's constantly testing itself, guys, okay? Another note as well, if the subtitles are off and you're new to the channel, we generally have a laugh at these subtitles. We've got a kind translator in the chat who does it all for us anyway, but we may come across a few funny subtitles, so just go with it, guys, okay? We've been doing this for a few episodes now, so if you see a funny subtitle, just drop it in the chat, guys, and we'll have a snigger at it. Och det är det som sammanfattar en bataljonsövning. Det är att hela bataljonen ska försöka röra sig och organisera sig som en enda stor enhet. Ja, jag är ju lika övad som dem just nu. Och vet egentligen lika lite eller lika mycket. Det kommer vara över 25 grader som det ser ut, så att få I sig tillräckligt med vätska, men inte för mycket vätska. Försöka att kyla ner kroppen när det är möjligt. Gäller att hålla järnkoll på varandra. På precis samma sätt som de gör I vintermiljö. Precis samma sätt. Ja, jägarprovet är långt, det är tungt. Och nu har vi dessutom värmen. Så det kommer vara en utmaning. Både för prövade och övningsledning. Another thing, guys, these recruits are sleeping on floors, on the weapons, anywhere. Trust me, when you're that tired, recruits will sleep anywhere. I've been there, I've done it, you know. Sleep at a moment's notice, you'll get your head down because you crave sleep so much, okay? So much. Ni började ju egentligen kvällen igår. Jag är lite trött. Sömnbristen. Ja, det är lite... Men... Det var en lång natt. Ja, det var en lång natt. Vi började att vi spanade då på motståndaren. Och sen tidigt I morse då, så hur du vet, eller I fall, där vi då bekämpade motståndaren och vann till mig. Det var kul. Kul att flyga igen faktiskt. Det var en jävla upplevelse för mig. Men jag är lite nervös för att det är ju sista
provet så att säga. Testa allt man har lärt sig under året. Se om man utvecklas någonting eller om man är lika bassig som man var i början. Stor övning. 2500 soldater ifrån flera regementen här i södra Sverige. Så det är inte bara vi här på K3 som övar, utan till exempel helikopterna och piloterna är ju ingenting som kommer härifrån, utan de kommer från Linköping. Du ser bara massa nytt folk hela tiden som du aldrig har sett här förut. That's awesome, guys. You've got literally so many moving parts. You've got the pilots are involved. You've got other soldiers involved from all over the country. It's a massive ordeal, this. And it takes a lot of planning and prepping that, guys. The country will get so much benefit out of the troops practicing on this scale. It's fantastic to see. Jag kan tänka mig att det kommer vara så över hela övningen. Då har vi helikopter 2.1. Jag kommer börja räkna upp namn och ni svarar. Jag är helt taggad på det här. Man inte bara så jäkla länge liksom. Jag vet inte, man har ju, det är ju det som sätter vis vårt slutmål under hela GU-året. Nu har jag börjat, sen är det snart klart och sen är det jägarprovet. Bra tecken bakifrån! Vi försöker ha så hög grad av realism i alla övningar som möjligt. Men det blir något särskilt när man övar en hel bataljon på det här viset. Utan nu finns det ett riktigt scenario med en riktig motståndare som vill vinna. Och det som händer, det händer, precis som i verkligheten. Adrenalinet går upp väsentligt mycket när du ser en helikopter komma in och du bara springer. Yeah, it does, guys. When you see the helicopter in here, you know, you hear that loud sound. It just gets you right up for it. You know, that initial buzz that you get is phenomenal, okay? And it doesn't wear off. It doesn't wear off. However, I'd be interested to see how many of the recruits get their heads down, go to sleep on this helicopter ride, because my second helicopter ride, I literally went to sleep. So it's I look forward to seeing that. Me and Eden are bara driva på och sätta det och gå iväg, but det är ju sjukt mäktigt. It doesn't get any better than that, guys, all right? You're experiencing these things on sometimes a day-to-day basis in the military, things that would cost hundreds, if not thousands of pounds in civilian streets, so in civvy street. It's really, it's a bittersweet me leaving the military. It's talking about it, making me miss it that much more. Put a comment in the live chat if you can relate to what I'm saying, guys, because, yeah, I miss the military watching things like this. Under den här övningen så var då bataljonens uppgift att luftlandsättas med helikopter då, fördröja en motståndare, så andra bataljoner som är med och tränar mot oss i en särskild terräng tills våra allierade kommer in och fortsätter anfallet. Okay, so the hard work begins now, I'm guessing, guys. It's out the helicopter, and it's probably the end of the exercise for the pilots, but it's definitely the beginning of the exercise for these guys. I'm only joking about the pilots, by the way. They'll probably be doing loads more after this. Hold on, Eden. Eden, mörka delen på lilla knallen där. Ja. Ta eldställning, eld mot fältet. Framåt. Nu väntar vi fortfarande på den sista landsättningen av personal. Så länge så kommer vi nog vara här och försvara terrängen som vi har. So my guess is there's two ways this could go, guys. They're obviously defending the area for the other helicopter to come in. Now, if they want to chuck a couple of funnies in there, one thing they could do is compromise the helicopter, training-wise, so that area probably gets compromised, test the skills of the young potential Jaegers, the recruits, see how they react, and divert the other members of the group to a different location. Or nothing could happen, and they'll just be waiting there for a long time, more than likely. But there's two ways that could go. Hurry up and wait, are you? Ganska
Hurry up and wait, definitely. That is 100% something we used to say in the Royal Marines Commandos. It must be used along, you know, among all the militaries, guys. Hurry up and wait. There's a lot of action in the military, but there's a lot of waiting about. A lot of waiting about, you know. Drop an F in the chat if you were on an exercise where you did nothing but wait about 99% of the time, troops. Please drop an F in the chat. Ja, bra beskrivning på vad man gör här. Liksom man skyndar som fan för att ta det lugnt, för att skynda, för att ta det lugnt. Så hela tiden är tempoväxlingen som måste dra igång hela tiden. Vi kommer komma ner här hela gruppen strax. Japp, ta det. Så utgår vi härifrån till vår plats där vi ska börja skena ner. Då. Någon Filip Attil, någon Filip Attil. Filip Attil, Filip Attil, Svan Åkerblom. Förflyttning, förflyttning kom. Nu har hela gruppen luftlandsats. Nu ska vi bråttom ta oss härifrån. Nu är vi på väg till vårt första marschmål. En kulle i närheten här vi ska ta som utgångspunkt innan vi börjar lösa annan uppgift. Det är ju det här man väntar på som officer. Så det är extremt roligt. Slutövningen här för rekryterna är ju något längre. Därför att rekryterna ska genomföra ett så kallat jägarprov, ett förbandsprov. Vad som kommer ske då vet vi inte. Man kan med säkerhet bara veta att vi kommer vara trötta, det kommer vara jobbigt och det kommer vara tungt. Jag kommer att truppföra plutonen under jägarprovet. Wow, so he's actively involved in... He hasn't obviously got to pass anything because he's already qualified, but he's actively involved in his in a troop commander role for that platoon or troop to get through their Jäger test. That's going to be really good to see a little bit more action from him as well. Really looking forward to seeing that. And I'm looking forward to speaking with him after this series has aired as well, guys, because I'm in touch with this guy. Hopefully we can get a video together. Drop a L in the chat if you'd like to see that video, myself and this lieutenant here. Det är väldigt roligt, faktiskt. Om jag klarar jägarprovet, det är som mina kamrater, så får vi då rätten att sätta den fantastiska jägarbågen på våran högra axel och stolt bära den. Ett bevis för mycket slit. Det ser långt kvar ut dit, men det är inte så långt kvar. Men det kommer vara varmt och det kommer vara svettigt. Vi får fan se hur det här går. Nu ska vi gruppera ut omkring på så och vänta in plutonchef så då. Vi har räknat en eldställning, vägar där vi kan minera. Med hjälp av det ska vi kunna uppnå vår huvuduppgift, störa och förhindra fienden för att ta sig fram. Just nu så får vi lite minmateriel här, så vi kan utöka vår verkan mot de fiender som kommer. Det som kommer ske nu är att vi kommer börja skenminera. Så nu är vi med på riktigt. Nu får man liksom göra allt det här man har lärt sig. Liksom. Det är intressantare på ett annat sätt att göra. So it looks like they're preparing the area where they're going to be operating from. In the Marines, we would call that a harbour area. They'd occupy a prominent piece of land where they can't be seen by the enemy, but they could potentially see out from that. So, yeah, they're going to be building it up and making it a sustainable area where they can, you know, operate from. So it's a, like a FOB, forward operating base. It should be fun to see. Bataljonen då har en dag att förbereda sig. Förbereder sig för att då fördröja vår motståndare. Den dagen består ju av rekeldställningar. Du gräver ner min och du gräver där. Det är väldigt mycket handarbete, så det är väldigt jobbigt att göra. Och det är då ett mekaniserat kompani som vi möter. Stridsfordon och så vidare. Så vägarna är en väldigt viktig del i det hela. Så fienden är luftlandsatt någonstans här uppe, utanför kartan. De kommer att ta sig söderut till ett nätverk av olika broar. Actually, guys, so I've just seen something there and I've just clocked on. I'm not sure if Great Britain are actually allowed to do landmines and stuff. It's not something that I've practiced. It's the first time I've seen a conventional fighting force do that. That's interesting. If you know more about that in the chat, I'd appreciate a comment there just to see if I'm right about that. I don't think Britain are allowed to do that. Let me know. Broar som är viktiga. De vill åt de här broarna. Vi vill inte att de ska kunna ta dem. Det som sker då, att fienden framrycker söderut. Om de kommer in och väljer vägarna där vi finns, är vi beredda att bedriva störstrid med dem, genomföra eldöverfall, kommer ha minor, kommer göra det riktigt jobbigt för dem. När vi är här nu, då måste vi vara redo hela tiden. Men vi kan ju inte liksom ligga i anläggning.
i så här 72 timmar. Vad man gör då, det är att man har ett litet bakre läge där hela gänget är, käkar, tar det lugnt, återhämtar på olika vis. Sen kan man ha en person som faktiskt är i stridsställningen och tittar ut mot vägen, håller koll, observerar. Händer någonting då, ropar han upp på radio. Yeah, so it looks like they've almost formed, what's it called? Like an ambush, okay? Something very similar. Jag måste mäta lite tydligt nämligen, så du får gå på radion så fort som möjligt. Ja, vad ljust det var. Ja. Vad jävlar vi filmar. Jag stoppar ner en risorb i vattnet. Och det här gör att den återställer vätskebalansen i kroppen då. Och nu ska jag då ta över palten. Yeah, the fluid balance, that's probably like the equivalent of a Dioralite or an electrolyte tablet. To give your body a little bit more salts and stuff, which keeps you hydrated and feeling pretty good. Från Adolf, förbindelsen prövas, Herbert frågas, kom. Om fiender dyker upp någonstans nyss nu, så är jag den första som vet det. Ja, det är bra. Vi sitter och väntar på pansarskyttefordon som kanske ska passera. När vet vi inte, och om det kommer ske, det vet vi inte. Vi har lagt en minering cirka 50 meter på vägen här nere. Och när kolonnen med stridsfordon kommer komma så kommer de halta vid början av mineringen. Och då har vi ett stilla skott på något av fordon i kolonnen. Har du börjat? Yeah, so as soon as them armored vehicles know that there's potentially mines in the road and stuff and they see all the plot which is obstructing the way, if the commanders of that don't realize that they're probably being set up for an ambush, then I'd imagine they probably would straight away, to be fair. Jo, vi har ett fordon rätt nära. Vet du först, jag skjuter strax efter. Att din väst reagerar. Jävlar. Right, so it looks like they're shooting already. Yeah, they've getting shots on now. That's probably the laser equipment now taking that armored vehicle out. However, they're running away now because obviously they've let, you know, the rest of the armored vehicles know that there's a potential fighting force in the area, so they're probably going to get very busy now, guys. Vi bekämpar ett fightfordon. Bra jobbat. Jag tänker, du samma känsla som under Sibratchit, nu är det liksom dags, nu är det äntligen på gång. När det väl smällde så smällde du rejält. Det var inte verkligen kul att istället för att bara skjuta mot stålplåtar på ett skjutfält så fick du se riktiga fordon rulla förbi, och du känner att det muller på ganska bra. Alltså. Det är ju rätt lite när du ser de fordonen bara kör förbi så att säga. Vi satt på ett ställe och vi rörde oss ganska mycket runt det här stället. Och det som hände de här dagarna då att det kom motståndare i form av passskyttefordon och kom in och nosade lite först. Då det var deras spaningspatruller först. Någon gick på en minering. Vi anföll för att kunna fördröja dem. Jag hade nyss rullat förbi två fientliga IKV. That must be so exciting for these recruits, you know, to see how it works on a big scale, to prepare them for, you know, to prepare them for battle really. It doesn't get much better than this experience what they're getting now, to see how the other potential enemies may act, you know. It's going to be fun, that. I would love to be a part of something like that again.
fly kan komma. Nu måste vi fly från platsen. I'd expect artillery or infantry to definitely come and compromise their position, because if a couple of shots have been fired and they've been successful on them enemy vehicles, you know, they're going to start relaying that information back and saying, look, we're getting taken out from this coordinate here. So I definitely expect these guys to be compromised very soon. I might be wrong. Let me know what you think in the chat, guys. And by the way, if you've made it this far in the video so far, please smash that like button, guys, and subscribe to the channel if you haven't already. I'd really, really appreciate that. And if you've managed to donate to the channel as well, I'd like to say thank you at this opportunity as well. Thank you very much, guys. Ja, det två IKV:er. Ja. Som passerade oss först mot första omgång. Stannade, vi hörde ingenting. De vände tillbaka. Vi sköt på det första. Mycket bra, mycket bra. Står de still här nu? Nej, de fortsatte. Uppfattat. Rudolf Olof. Motståndaren framryckte mot David. Från två stycken pansarfritt fordon söder om UK 79 kom. Vi tar emot rapporter från plutonerna. När de hamnar i strid så får vi föra längre upp i kedjan upp till bataljonsledning. Så vi försöker leda trupperna så att de orienterar varandra så de vet vart de framryckte. Till strid. Söder om UPK 79. De har observerat två stycken pansarskyttefordon. Är det längs Svartstråken bedömer ni eller är det Vitvägen? Min uppgift som skadronchef är att koordinera striden på min skadron. Tillse att jägarplutonerna får det underhållet de behöver och att de får stöd av indirekt eld för bataljoner för fågel. Just nu har fienden känt på vårt försvar under dagen. De har genomfört nålstick in i västra sidan här. Jag tog stopp i mineringarna och fortsatte med skjuta här. Jag tog också stopp. Och totalt idag så har vi nedkämpat fyra stycken. So they're stopping all of the movement, guys. All right. So there's definitely going to be a counter reaction from the enemy. Okay. There's going to be something different here. The armored vehicles aren't making any progress at the moment, so it's pretty good. But I'm looking forward to seeing the response, guys, as well. Stycken stridsvagnar och fyra stycken passagerarfordon. Och det är ju mycket. Från Adam Rudolf. Adam Rudolf, en skadad. Anhållen av sjukvård. Vi har fått en skadare på truppen nu, som vi hör nu bakom bärs in. Vi kan se där. Vi ska låta hamna en skadare och gå vidare då baks. So we got casualty already, troops. This is where the work begins. Domarens anställningsplats för skadade. Så de kan ta hand om den. Ja. Noggrann den här gången. Halsen ren. Jag vill att du räknar 10 på ett andetag. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10. Vi är klara på ett andetag. Ja. Olsson. Bedömt blodförlust, därav dåligt svar. Andningsfrekvens 24. TK2 satte du. Fatta, säkra, lyft. One of the most important things, this guys, it's definitely underrated. You know, it's in the terms of, you know, when you go into the military, medical assistance and the importance of team medics and people being qualified and trained in medicine and all of that kind of stuff. On the battlefield, that's where you truly understand the importance of it. It's right up there, okay? Because if you don't have a fit fighting force who's medically fit, you don't have a fighting force. And this is the main area I think we should all work on. You know, is the medical side of things. It's really, really important. Terrängen styr ju striden i väldigt stora former och vi vill ju hitta en så oländig och jobbig terräng som möjligt med mycket stenar och höjdkurvor, grova träd. För vi är små och slanka och kommer igenom, men stora pansarskyttefordon, fast när de har starka dieselmotorer och band så klarar de inte att ta sig igenom allting, utan de kommer köra fast.
Right, that's interesting. So from a strategic point of view, they're going through the hardest ground because the enemy fighting forces are either unable to do so because of the vehicles or won't. It's a good tactic to use. Till slut, och det vill de inte, så de riskerar inte att ta sig in i den här terrängen. De vill strida i öppna ytor, och det gillar ju inte vi, för att där har vi dåliga duellvärden med våra vapensystem. Så vi har letat efter sådana här avsnitt som vi är på nu, där det är kanaliserande, avsmalande, han bara får en väg han kan framrycka på. Och där lägger vi ut minor så att han slår halt, och då skjuter vi på honom. För mig som plutonsjournalist, jag gjorde ganska mycket. Jag pratade väldigt mycket då i radion. Tog emot order från högre upp och gav ut order till grupperna. Jag kan tänka mig som en enskild soldat som bara sitter i sin stridsställning, gjorde de inte så mycket. De såg kanske ett pansarskyttfordon per dag. Och de fick bekämpa varannat, för att ibland kunde man inte bekämpa det, man kanske för lite pansarvärnsvapen. Och då är det för riskabelt att anfalla ifall det missar. Jag sitter här och spanar. Och det kommer pansarträngfordon. Jag meddelar det till Jonsson. Han sitter där borta. Och då så drar han en mina. Sen är resten av vår grupp ännu längre bort. Så gör de ett eldöverfall. Nej, men det är spännande. Det har tagit 2 timmar och det kan vara allt från 30 minuter till liksom, ja, vem vet, 5-6 timmar liksom. Det är helt beroende på fienden. You lose track of time. They've been out there and they're literally just waiting around. Okay guys, but I guarantee it'll start getting busy at some point, and they'll be wishing that they had this downtime to chill out. Okay. Men så vill du ta den vägen, så att säga. Så att det är bara att försöka vara ödmjuk och bara vänta ut också. Och du bara hör det mullar, så till sist du kommer fordon. Börjar man dra med fordonsmina 14. Nu är det såklart blind materiell, så att det är så blå och gul, så övningsledaren. Typ domar. Kan avgöra om det träffar eller inte. Så får du bara lägga benen på ryggen och springa. Oh, so that's interesting then. So they are actually getting mines laid out and stuff on the roads and stuff, and they're getting assessed whether or not that mine would have been effective in taking out that enemy vehicle. So it's definitely putting all of their skills, to rest, and they understand if it's actually working or not. So it's really good to see that, guys. I'm enjoying this exercise so far, and this episode is pretty cool. You know, they're letting out some of the secrets here. Fort, väldigt fort alltså. Och springer med din kulsprut och din materiel alltihop, och det är bra tungt alltså, det känns verkligen. Sen efter så kommer du fram till husets ställning och du har inte nytt väntläge, och då ligger du av och hör och mullrar, ska du bara vänta så snart kommer de komma liksom. De har gått på vår minering drygt 300 meter bort i korsningen. Ska vi se om de gör bakåt eller om de gör något omfall. So it sounds like they've been compromised, and that's what I was worried about earlier. Chaos is going to be some kind of counterattack probably on this, and it looks like it's probably happening now, troops. So stay tuned right before you've liked the video and subscribe to the channel if you haven't already, troops, okay? Yeah, the enemy troops are here, I was right. Right, we've got a man down as well, so he's got to act quick to get himself healed so they can move out and extract from that position, guys. Yeah, the mosquitoes used to do my head in as well. We used to have this stuff that we used to have to put on. It stunk as well. It didn't seem to work too well, guys. The best thing that works for it, believe it or not, is smoke. So a lot of the guys, especially when we're in the jungle and stuff, took up smoking to stop the mosquitoes biting them, believe it or not. If you've done that in the military, let me know in the chat, guys. Men hörde ju motorljuden härifrån. Och var rädd att de skulle komma upp den här vägen här borta. Men sen så gjorde de inte det. Som sagt, indirekt eld är det största faran nu. 2 är mygg. Du vet. Skitfarligt också. Vilken jävla myggbett. Som kliar oss. Ett flertal gånger har försökt motståndaren ta sig igenom. Men det gick inte bra, så vi mer eller mindre vann i slutet där.
Right, so obviously that was bad translating there. So did they technically win that? Let me know in the chat, guys, because I'd be interested in that translation wasn't too good. Did they win them encounters or were they overrun? Det var otroligt kul att få omsätta allt man lärt sig i liksom någon form av examinationer. Man får utföra sig själv, man har verkligen lärt sig mycket. Man kan hantera sin KSP och man kan liksom sin farbtjänst och man kan allt det där. Så det var en väldigt rolig övning. Men det som är bra är att det här är ett kvitto på att vi har kunnat tänka som fienden. De har framryckt precis så som vi har förutsett att de skulle göra i vårt område. Hela övningen slutar med att vi har ju lyckats. Vi har lyckats fördröja fienden. Så nu kan våra ledare passera igenom våra linjer. Och sen övergick det till jägarprovet då. Vi förbereder oss för en luftlandsättning igen. Det är gott här och väntat i en vecka nu ungefär på att dra igång. Nu så är det bara några timmar kvar. Vi ska flyga helikopter då. So they've only been in the field about a week already and they're going on to the final test now via a helicopter insertion. So yeah, I'm not sure how they're feeling at this. It looks like they haven't done too much, so they should be fresh-ish. And the weather looks okay. However, it is a week on reduced rations and everything else, so we'll see how they perform, guys. This is the final bit. I'm so excited to watch this, man. Vårt ett okänt område där vi ska påbörja vårt sista slutprov. Jägarprovet. Vi ska för sista gången gå ner i graven och gå upp igen. Ja, det känns jävligt nervöst. Man är rädd att man, eller jag är rädd att det ska gå sönder. Det är väl att hålla, kanske hålla humöret uppe. Så att man tappar fattningen helt och hållet och bara står och skriker och sparkar på grejer. Det är så jävla varmt också. Jag är mest rädd att man ska bli uttorkad och inte palla med och bara svimma. I natt har det varit väldigt skönt. Vi har dejt in fredsmässig bas. Så nu har vi alla fått återhämta i alla fall en 7 timmar. Och det kan ju behövas nu inför jägarprovet. Jag trodde nästan aldrig att den här dagen skulle komma när man var där på inryck. Men efter vinterutbildningar och överlevnadsdygn och allt vad det nu kan vara så är det fan äntligen här. Det är för jävla coolt när de här helikopterna kommer ner från skyn. Yeah, that looks pretty cool. 3 helicopters with all the teams on going into the Jäger test. That's awesome, man. That's dope. Man hör liksom någon häftig sång i bakgrunden. Och vi bara springer rakt ut, sätter oss helikopterna och helikopterna flyger iväg med oss. Hey, let's be frank though, let's be straight. That's why you join the military, right? To fly in helicopters, shoot guns and have fun. Tell me I'm right, right? It's true, man. You just want to do all of this stuff. You dream of it for years and then being able to do it, it doesn't get any better than that. Jägarprovet har legat som ett mörkt moln i den här övningen. Du har alltid vetat att det kommer, samtidigt som att du bara vill att det ska vara över. Du känner att snart kommer det ont. Vi har fått order om att en fiende har satt ut luftvärn nära Karlsborg, så vi kan inte luftlandsättas i Karlsborg utan måste luftlandsättas utanför. Och det är en minerad väg till luftvärnen, så vi måste ta en extremt lång omväg för att kunna ta oss hit och sen nedkämpa dem. Det vi gör då är att vi flyger in med helikopterna, ser några mil utanför Karlsborg, springer av och vi förbereder oss för att börja jägarprovet. I wonder if this test starts off with them having to march quite a long distance to tire them out first. I'd imagine it would, but I'm not sure, guys. Let me know how you got on in the hunter test if you've done this test as well. How did you find it back in your day? Det var något helt nytt. Framförallt att du har varit ute i fält tidigare, så du var ju trött när du redan startade. Vi ska genomföra ett jägarprov för att jag inte har haft möjlighet att göra det tidigare på grund av att jag har varit på en massa andra ställen inom försvarsmakten. Så nu har jag möjligheten. Sen är det också en väldigt mysig pluton. All right, so she hasn't actually done the hunter test as well, but she's been doing other things. That's interesting, guys, to see. It's not just recruits who do this test then. Awesome, man. Okay, ni är jävligt kärva och hårda. Ja. Ni är inte duggmysiga. Det var det. Det var ganska mycket förberedelser innan och med pack
däckade om och fick ny mat. Det ska ske nu. Vi får se vi är. Vi tar 3 stycken dygnsportioner var. Tyvärr är det så att jag och tjejen som jag var ihop med har gjort slut. It happens, guys. Sometimes you've got to make that choice over career, over relationships. There's a lot of hard choices, and you know, normally if it didn't work out during training, it's normally because it wasn't meant to. I know it sounds cliche, but fortunately, myself and my now wife, we managed to get through. I managed to get through Royal Marines Commando training and stay with the same person, guys. And but trust me, there wasn't a lot of people who were in the same situation as me. It's very common for people to split up because it's quite a hard test, guys, to go through. And I understand where he's going through. You were in the other. Det var ju mitt val att göra där också, och det var inte att ta mig emot det på något sätt, men det blir så att när man väl var hemma så man vill ju umgås med alla, så sin familj, sina kompisar och henne. Då kunde jag inte ge henne den tiden som hon ville ha, och det som tröstade mig i det hela är väl att om ni inte håller en GE, visst är det svårt. Varför ska du då hålla andra svåra tider? Lite som att tänka. Det här, that's true. Det är så jag ska veta när jag går nu. I den här dygnen så kan jag alltid kolla på min flickvän. Kärlek finns inte. Nej, men det är så det känns. Finns inget att kalla kärlek. Finns det bara sälar och ryggsäckar. Jävlar, det var i helvete. Åh, nej. Is he smashed? Oh, he hasn't smashed his... He strap on his burger, and that would be a bad day if it was. Har någon buntband? Vad hände? Vi har 19 minuter på oss. Ja, det är det bästa sätt. Man kommer ihåg i början av den första veckan när vi fick känna på en tung packning. Jag tänkte att ja, men det här är så här tung kan man inte ge. That's not good, guys, okay? You do not need that kind of trouble when you're on this exercise at all. Att ställa sig på vågen och se att man väger dubbelt så mycket än man egentligen gör är en läskig känsla. I've been there, done that, guys. Okay, I've got the t-shirt for carrying Bergen's twice as heavy as me. Sometimes more, man. It's, yeah, the military, it's, you carry a lot of weight, okay? My knees and my back are suffering now, but it was worth it at the time. Tränat på gymmet, jag har gjort marklyft i tyngden som är högre. Men jag har aldrig burit så här mycket. Man är rätt nervös, men det har man tränat på så jävla länge nu. Helt för jävligt kommer det bli, och det vet man om redan nu. Det kommer liksom vara smärta, trötthet och hunger och allt möjligt som bara slår in exakt samtidigt. Och sen när man är framme, då var man fruktansvärt bra. Ja, det gör det. Ja, det känns fel. Ja, det är tungt i helvete. Det stramar ribban. Ja, redan. Perfekt match här. Nej, det går ju inte att jämföra. Pojkar och flickor som rycker in. Alltså, det går inte att... Den här resan, den måste man göra för att förstå. 13 minuter kommer jag marschera härifrån och kommer ni skriva personlig historia. Det lovar jag. Man kommer ihåg det här första gången. Jag är väldigt glad att jag får lov att gå med. Och jag tror att vi kommer att gå med allihopa. Utan några konstigheter. För vi hjälps åt. Och alla kommer att möta motgångar längs med den här vägen, så enkelt är det. Det är några slutgiltiga frågor nu. Sitter lilla packen här, det är klart. This is it, guys, the final test. Nu kör vi. 5 minuter tog det. Måste bli bättre sen, snabbare, hjälp varandra i slitsparen, kamratlyft. Framåt. Och det var skönt att bara få börja så att få det gjort. So troops, that is... Hopefully my microphone works on this bit. I'll just rewind it back a bit so we can get a bit of a lighter screen behind me. So yeah, guys, final episode I think is tomorrow. I might be wrong. Is this the final episode tomorrow? I think it is. Definitely the last one, episode 17, yeah, tomorrow. So that was a good, interesting episode. Tactically, it was a lot more tactical in this one. We're getting to understand how you guys work in the field and stuff like that.
Very similar to how we operated in the field. One big difference, though, is I've noticed the weather there. It seems to be the climate. I guess it depends on when you do the course, because Sweden gets really, really cold and it gets really, really hot. So I'm guessing this was filmed in, you know, in the summer kind of thing, where they had good weather. But yeah, it just seemed to rain all the time when I was in commando training, guys. It just rained and rained and rained and rained. So yeah, them slight differences, but I'm guessing you guys have experienced that as well, because the training is that long, okay? But I really enjoyed that. Really looking forward to the final episode, guys, and seeing what this test is all about. And yeah, I hope you can tune in tomorrow. If you've managed to stay this far in the video, please like the video. Please share, subscribe if you don't mind. Share it with your friends as well. And if you've donated anything to the channel, again, we have some very, very generous individuals willing to help this channel out. I'd just like to say a thank you to each and every one of you guys. I really do appreciate it. You know, you're helping the channel to grow each and every day. We're at nearly 5,000 subscribers as we speak, okay? We're a couple of hundred off, so thank you to everyone for tuning in, watching these videos. I really do appreciate it. Hopefully the microphone is working. I'm looking at it and it's saying it is. So, yeah, I just hope it's working, guys, so you can actually hear what I'm talking about this time. But, hey, we're learning along the way, aren't we? And we're going to keep on improving where we can, troops, all right? But other than that, I hope you have a wonderful day, whatever you're doing. Thanks for stopping by. And I will see you tomorrow. Peace.